Varför kan du inte fråga mig vad klockan är? Så jag får lov att säga, den är rund. Men märker du, det finns någonting i luften här. Stanna och känn efter en sekund. Tänk om du och jag vill ha varannan stund. Han skulle måla hela världen i en oslagbar nyans. Han ville fånga den där tonen ingen människa trodde fanns. Han skulle spara sina drag till ett fantastiskt ögonblick. Så strök han över alla dagarna som kom och livet gick. Svek mig kroppen, jag förmådde inte mer. Men det är trösterikt på toppen, man kommer alltid ner. Och jag lovar att jag fylldes av en stor och stilla fröjd. Tänk att våga släppa taget på 10 meters höjd. Kan de sola sig gratis? Har de blommor och blad? Har de fläsk och potatis? Kan de ta sig ett bad? Framtiden verkar dyster när man grubblar över ett glas öl. Men man hoppas att barnen ändå får ett glas öl. Gunga högre liten vän, du blir aldrig barn igen. Så gunga på, sträck handen genom ljuset hit, dit ingen annan kunnat nå.